I den här programserien följer vi några av Sveriges bästa poliser som med målmedvetenhet och hårt arbete jobbar för att göra Södertälje till en bättre och tryggare plats. Det här är Södertäljepolisen. Det är fredag natt och kroglivet börjar ta fart. Södertäljepolisen förbereder sig på att det kan bli en hektisk kväll. Det brukar vara mycket att göra fredag nätter med Södertälje. Vi har ju en del krogar i Södertälje och det händer att folk dricker och de dricker för mycket. Och till följd av det så får vi extra mycket att göra. Ja, ha en bra kväll. Ja, faktiskt. Hur många har ni? Gäster. Ja. Ja, det är bra stämning. Ja, ja, vad skönt. Vad måste du fortsätta svara? Två, ja. Ja, jag fick precis jobba av raden. Jag ska åka till en adress där jag lägger någon utslagen. Hallå? Hur mår du? Vad heter du? Hörru, vi vill prata med dig. Hur mår du? Ja, vi provar att sätta oss upp. Det gick ju bra. Hur mår du? Jo, jag mår ganska bra. Ja. Det ser inte ut som att du mår bra. Så. Nej. Har du druckit? Ja, jag har druckit. En hel del? Ja. Jag hällde upp dina öl. Vill du ha panten? Så får du den. Ja. Om du vill behålla den. Som jag säger. Mm. Ja. Nej. Vi ska kolla till dig helt enkelt. Var bor du? Är jag i närheten eller? Ja, vet du var du bor någonstans? Kommer du ihåg? Ja. Vet du vilken stad vi är i? Nu. Ja, vilken stad är vi då? Ja, det är väl det. Men tänk, här kan du inte ligga och sova i alla fall. Ja. Södertälje är du i? Ja, precis. Vi gör så, du kommer få följa med oss. Och sen så kommer du att få nyktra till lite. Och sen så kommer du att få kila iväg sen när du är tillräckligt nykter. Okay. Ja, för det är så att inte du ska bli utsatt för någonting tokigt här när du ligger och sover. Det är tragiskt att det går så här långt. Förmodligen har den här personen kanske haft ett normalt liv från början och det som gått så här långt att han ska ligga ute och kissat på sig ordentligt och bli omhändertagen av polis. Det här kunde gå själv också, vet du. Det blir bra. Ja. Ja, så vi knallar dit och ska vi. Ja. Jag nu står kvar när jag ger honom bältet så går jag runt. För mig så känns det ändå bra att vi kan köra honom till sjukhus. Han verkar uppskatta det vi gör också på något sätt. Så känns det som att man tycker det är lite skönt att vi tar hand om honom också. Södertäljepolisens civila grupp har under kvällen gripit en man misstänkt för att ha brukat narkotika och är nu på plats vid hans bostad för att se om de eventuellt kan hitta mer. Folk har ju en tendens att gömma på massa olika ställen egentligen, narkotikan. Men överlag så gömmer folk narkotika i allmänna utrymmen på ställen där de tror att inte folk kan hitta den. Sen så är vissa mer gör det lite enklare för sig än andra, kanske beroende på hur ofta de vill komma åt sin narkotika. Trots den starka lukten av cannabis gick det inte att hitta något av den varan i förrådet. Däremot fann de en ansenlig mängd kokain.
Om man ser till den narkotiken som har påträffats och hur den är förpackad och vilka mängder rör sig om, så är det inte för eget bruk i alla fall, det kan vi säga. Och är det inte för eget bruk, då är det antagligen att man säljer det till annan eller att man förvarar åt någon. En av poliserna som har hållit koll utanför lägenheten under husrannsakan har fått syn på en person som beter sig misstänkt. Kanske ni inte är polis, hur ska vi ta ner polis? Jag legitimerade mig med legitimation, du måste kunna läsa och se. Okay. Polis, jag sa åt dig, sitt still. Okej. Men jag har gjort ingenting. Jag lovar, jag kom nyss hemifrån. Jag har slutat jobbet, jag gick i sov, jag kom nyss. En kollega befinner sig utanför fastigheten på baksidan och lägger märke till en person som kommer gående där och visar intresse för den här lägenheten som vi gör husrannsakan i. Och när kollegan går fram för att prata med honom och identifiera sig som polis, så försöker han på något sätt fly från kollegan genom att springa därifrån. Varför kod? Telefon? Ja, jag ska inte öppna min telefon. Jag frågade dig. Nej, jag har såna grejer med min tjej och sånt. Jag vill aldrig någon säga nej, jag ska inte aldrig visa. Okej, men jag ska inte visa, jag lovar. Om du dödar mig, slappna av. Jag ska aldrig visa, nej. Du får göra vad du vill, jag ska aldrig visa. Slappna av nu. Okej, jag pratar lugnt. Du spänner på, okay. Slappna av nu, bra, tack. Vänta, jag ska ta bort jackan, min kalsong, vad du vill bara. Bara ta det lugnt. Ta det lugnt också. Jag ber dig, mannen, jag pratar för respekt, inte sånt, men jag blev arg. Han kom, vi bråkade med mig direkt. Jag tror inte han ville bråka med dig. Jag ville lägga min lur här på fickan. Ja, han bara direkt ta det lugnt och han slängde mig på golvet. I vår roll som civila poliser så gäller det att vi är tydliga med att vi är poliser när vi pratar med människor, eller... Det är klart det lätt kan bli missuppfattningar eller att de kanske inte förstår att vi är poliser. Men vi kan inte vara mer än tydliga. Är man oskyldig och man har förstått att vi är poliser, då brukar man ju kanske inte lägga benen på ryggen om man inte har något att dölja. Ja, jag ska ge dig allt legitimation, vad du vill. Vad gör du här då? Ja. Vad gör du här? Vem? Vad skulle du hit göra? Var? Vad skulle du hit göra? Här? Ja. Jag skulle vänta på en kompis. Okej. Okay. Vad heter han då? Va? Vad heter din kompis? Använder du narkotika? Nej, förut jag skulle leta förra ett år sedan. Men jag har lovat polisen, de stoppade mig 4-5 gånger. Jag har lovat dem att jag ska sluta. Ja, men... Ja, men löften, ja. Man håller dem. Den där gången jag gjorde fel, ni tog med att jag har rökt, men jag ska aldrig röka. Jag har lovat polisen. Men det händer väl ganska ofta att folk ljuger för oss, såklart. Han har ingen rimlig förklaring till vad han gör här egentligen. Det han säger låter helt orimligt i mina öron, utifrån var han bor och vad han har gjort och vart han ska någonstans. Han kommer få följa med till polisstation. Initialt så är misstänkt för ringa narkotikabrott, eget bruk. Vi kommer också söka igenom honom grundligare inne på polisstationen. Mannen tas med till stationen för en grundligare kroppsvisitering. Under kvällen utfördes även en husrannsakan hos mannen där man hittar en ringa mängd narkotika, vilket gör att han blir misstänkt för innehav. Med alkohol eller droger i kroppen är man en livsfarlig förare. Trots detta kör omkring 15 000 personer rattfulla varje dygn i Sverige. En person som blivit smärtsamt medveten om detta är Ann-Sofie, som förlorade sin son, svägerska och två barnbarn när en lastbilschaufför valde att sätta sig alkoholpåverkad bakom ratten. Klockan 9 sätter jag på tvn för att se nyheterna. Och det första som jag får se, det är att de berättar att det har hänt en jättesvår olycka. Och när jag tittar så zoomar de in en brinnande bil. Och jag bara skriker. Och jag förstår direkt att det är vår bil. För den bilen hade Daniel fått av oss för han skulle köra säkert med barnen. På eftermiddagen 19 oktober 2004 sätter sig Ann-Sofies son Daniel tillsammans med sin sambo Lina och deras barn Theodor 19 månader och Elliot endast 17 dagar gammal i en bil de fått låna av Daniels föräldrar.
Samtidigt kör en 46-årig lastbilschaufför av en färja med sin 30 ton tunga lastbil. I sitt berusningstillstånd kör han ut på motorvägen i fel körriktning. Flera bilister tvingas väja för lastbilen, men Daniel och hans familj hinner inte undan. Alltså när jag såg den här tv-bilden, när de zoomade in själva bilen och lågorna och allt där, så förstod ju vem som helst att där kan inte vara någon som lever. Ann-Sofie åker hem till familjens lägenhet, men ingen är hemma. Hennes misstankar om att det är hennes son med familj som drabbats förstärks ytterligare. Sen gick det ända till klockan 1 på natten. Då ringer polisen till mig och sa att polisen var på väg ut till oss. Och att det var Daniel och hans familj som hade omkommit i olyckan. Alla 4 var döda. Det var våra första barnbarn. Vi hade sett jättemycket fram emot de här barnbarnen. Och så fanns de inte mer. Lastbilschauffören hade under färjetransporten druckit stora mängder alkohol och inte heller fått tillräckligt med sömn. En livsfarlig kombination som var orsaken till hans vårdslösa körning. Polisen och haverikommissionens utredning visade att chauffören kört med 1,82 promille alkohol i blodet och att han led av akut sömnbrist och han bara sovit 4 timmar de senaste 2 dygnen. Han orsakade 5 personers död då han förutom dödsolyckan med Daniel och hans familj även körde på en 50-årig kvinna. Lastbilschauffören ställdes inför rätta i tingsrätten där han berättar att han tänkt sova efter att han kört i land. Men eftersom han inte visste vilken tid på dygnet det var fortsatte han att köra. Det sista han minns är att han bromsar kraftigt och att polisen sätter handbojor på honom. Det är fruktansvärt att begrava sitt barn. För det är helt fel ordning, men det är att begrava 2 sådana små barn, en på 19 månader och en på 17 dagar. Alltså jag kan nog aldrig förmedla det ord, för det går inte. Det gör bara så ont. Alltså livet kan ändras så fort. Och man hör ju sådana här saker händer. Men oftast tror man det händer inte mig. Men det gör det. Och det hände mig. Chauffören dömdes för vållande till annans död. Grov vårdslöshet i trafik och grovt rattfylleri. Hans straff blev 4 års fängelse, ett straff han sedan länge har avtjänat. Ann-Sofie kommer aldrig få sin familj tillbaka.